Hej på er allihopa. Vi är tillbaka. Ja. Här på YouTube. Vi har precis kommit fram till Hallsberg mot crossbanan. MX-banan. Trackwalk. Jag har tävling här imorgon. Inte jag. Nix. Jag har kört alldeles för mycket. Måste vila någon gång. Men det jag är väl med och stötta dig. Ja. Och det kommer gå jättebra imorgon. Får hoppas på det bästa. Jag vet det. Men ni får hänga med den här helgen och se vad vi hittar på. Det roligt. Blir i alla fall tävling imorgon och så kanske träning för det på söndag. Mm. Nu filmar du ju. Nej, jag kom på det. Det är sol överallt. Ja, det är klart. Det är klart. Det är sol. Och det är inte så det är sol. Men vad fan, sätt dig ner bara. Men är det varmt? Nu har vi käkat lite. Ta det lite lugnt. Det blixtrar och regnar hur mycket som helst. Så... Nej, inte regnar hur mycket som helst. Jo, det gör det. Driver. Nej, titta ut. Vad tar för en blixt nu? Tagga mod race mod. Jag har lagt upp racefilmen på YouTube. Och har spelat in introt och slutet idag. Nu är det Let's Dance på TV. Skitkul. Hej Margot. Margaux. Kan inte du förklara hur blött det är? Det är väldigt, väldigt blött. Men du gillar ju blöta banor. Mm, jag älskar det. Alltså det är det bästa jag vet. Det bästa liksom med cross. Mint condition. Det är det bästa med cross att köra i lera. Ja. Tycker jag också. Skita ner det lite så älskar pappa får någonting att göra. Man kan tro att du ska ut och resa. Jag tycker att jag ska. Mm, vart ska nu du? Nu drar vi. På vandring mot... Dubai. Dubai. Nu kör vi. Dubai. Walk to Dubai 2K18. Ses där. Fan, det ser fin ut. Det var inte dåligt. Nej, inte som jag trodde. Men det känns svårt och bra här ändå. Så att... Fast det är ju för att vi är i Dubai. Banan har ju torkat upp. Ja, det kom lite värme på sådär 30-40 grader innan på eftermiddagen. Så att det har torkat upp bra. God morgon. Aj. Donk. God morgon. Vad gör du? Jag sätter på mig ett par byxor. Skogen för era killar också. Klubbstugan är där uppe. Hej. Rider mode is done. Finito. Akta då! Påklädd. Halvt. Halvt. Ska bli kul. Ja. Vad ska vi göra nu? Gå upp och kolla lite. Kolla lite track. Är du nervös? Jag är nervös. Varför då? Vad ska jag göra åt saken? I don't know. Don't ever take it. I just want to be. It's what you make it. Söt mössa. Jag vill också ha sånt. I has his music. I has his song.
Just nu ligger hon på en 11:e plats. Jag tycker det ser väldigt bra ut. Practice done. Japp. Är du nöjd? Mm. Var det kul? Ja, det var skoj. Evelina ska köra tidskval nu, så vi hoppas på det bästa. Tack för Moto One. Jajamän. Det är kul. Åka roligt. Svinkul. Du som fjärde. Hurra. Sparkat spår. Med pallar och grejer. Wow. Kör hårt. Klart. Jag tror nog att den här tjejen har gjort sitt livsrace. Jajamän. Vad säger du? Man var ju då sist i startkurvan. Varför då? Bromsa stopp. Bara kände bara, nu går det inte bra där. Men sen körde jag upp mig så jag slutade på en tredje plats. Då håller den helt sett. Coolt. Tumma upp. Är du nöjd? Ja. Ska vi köra bättre nästa hit? Bättre start. Vad gör du för något? Ditt jobb. Var det mitt jobb? Eller mammas jobb? Där då, topp bort.